Välkommen till Nybro, Daniel. Tack så mycket. Kan du inte börja berätta vem Daniel är? Daniel Håkansson, 23 år, kommer från Linköping, spelar center. Vad spelar du för säsongen? Kristianstad och Mjölby. Hur bra koll har du på Nybro som lag? Inte så bra. Har mött de flesta av spelarna ganska många gånger, men överlag så har jag väl inte jättebra koll egentligen. Hur har det varit att spela som bottenlag i Nybro? Tufft, framförallt. Har alltid kommit ut starkt. Var väldigt duktiga på hemmaplan. Bra fans, bra tryck runt om på läktarna och sådär. Vilka är dina styrkor på isen skulle du säga? Nej, jag är väl en offensiv spelare. Jag gillar att skapa målchanser, skapa situationer offensivt. Det är väl mina främsta egenskaper. Ja, om du skulle få välja en drömkedja att spela i, vilka skulle du vara att spela med? Daniel Hjertstrand och Ovechkin. Vem är Daniel Hjertstrand? En kille, en gammal kompis. Ja. Tack för att du tog dig tid att komma och prata med oss och stort lycka till under säsongen. Tack så mycket.